En halvcirkel är inskriven i en triangel på ett sätt som bilden visar, som du ser på bilden här. Eller i din bok. Sträckan DI är radie i halvcirkeln. Så DI är radie. Så det betyder den här är 3, den där är 3. Därför att AD är också en radie. Så om vi tittar på hur stor area har triangeln ABC? Så det här är vår ABC. Och vi har E här. Därför att det är ju handlar om den här kvadraten där som visar att det är rätvinklig. Det betyder att ovanpå E är ju D och i spetsen där är ju B. Och som ni ser är att det här är 3 och den här är 4. Det här är onödigt. Vi behöver inte tänka på det. Så det betyder att vi kan leta efter vad heter det nu? Den här. Vi kallar den för x. Därför att om vi vet det, den här är x. Vi vet det så kan vi leta efter höjden sen. Vi kallar för den här för höjden. Där är basen. Basen är ju 3 plus x. Så arean på vår triangel är basen gånger höjden dividerat med 2. Och basen är ju 3 och därmed x. Multiplicera med höjden. Ja, det behöver inte ha parentes. Multiplicera med höjden genom 2. Så vi måste leta efter x först. Okej? Därför är det där som är x här. Är samma sak som den. Och Pythagoras sätt säger så här. Hypotenusans längd är lika i kvadrat är lika med summan av kateternas kvadrater. Så vi har x upphöjt till 2 är lika med a är ju 3 upphöjt till 2 och därmed 4 upphöjt till 2. Så vi har x upphöjt till 2 är lika med 9 plus 16. Så x upphöjt till 2 är lika med 25. Tar vi roten av båda så får vi x är lika med 5. Om vi pratar om centimeter här. Så är det här är 5, 3 plus 5. Då har vi 8. Nu, hur löser vi höjden då? Och då kan vi använda likformighet. Så har vi höjden genom 3. Vi pratar om 2 höjd här. Kanske jag använder för mycket sådana här. Kanske det är lättare. Höjd här och höjd här. Och så har vi också basen kan vi använda. Basen här. Och basen här. Som är 8. Så har vi 8 genom 4. Då är det ju 2. Gånger 3 båda led. Så har vi x är lika med gånger 3. 6 centimeter. H menade jag. Förlåt. H tänker jag på, men inte jag. Men x skrev jag. Då har vi det. 8 multiplicerar med 6 genom 2. Då har vi 4 här nu då. Då har vi 24 kvadratcentimeter.